Välkommen till den här sommarandakten. Jag ska börja med att läsa från psalm 104, vers 1 till och med 13. Lova Herren min själ. Mäktig är du, Herre, min Gud. I höghet och härlighet är du klädd. Du sveper dig i ljus som i en mantel. Himlen har du spänt ut som ett tält. Ovan skyn har du timrat din sal. Du gör molnen till din vagn och far på vindens vingar. Du gör vindar till dina sändebud och eldslågor till dina tjänare. Jorden har du ställt på stadig grund. Den kan aldrig i evighet rubbas. Urhavet täckte den som en klädnad. Vattnet stod högt över bergen. Det flydde för ditt rytande när du dundrande tog det till flykten. Upp för bergen, ner i dalarna och stannade där du bestämt. Du satte en gräns för vattnet. Aldrig mer ska det täcka jorden. Du låter källor rinna upp och bli till strömmar som forsar fram mellan bergen. De ger vatten åt alla markens djur. Vildåsnor släcker där sin törst. Vid dem häckar himlens fåglar och sjunger bland täta löv. Du vattnar bergen från din sal och jorden mättas av allt vad du ger. Markus evangeliet kapitel 6, verserna 30-44. Apostlarna samlades hos Jesus och berättade för honom om allt de hade gjort och vad de hade undervisat om. Han sa till dem, följ med mig bort till en öde trakt så att vi får vara ensamma och ni kan vila er lite. Det var så många som kom och gick att de inte ens fick tid att äta. De gav sig av i båten till en öde trakt för att vara ensamma. Men man såg att de for och många fick veta det. Och från alla städerna skyndade folk dit till fots och han före dem. När han steg i land fick han se en stor skara människor. Han fylldes av medlidande med dem. För de var som får utan herde. Och han undervisade dem länge.
När det redan var sent på dagen kom lärjungarna till honom och sa: trakten är öde och det är sent. Låt dem ge sig av så att de kan gå bort till gårdarna och byarna häromkring och köpa sig något att äta. Han svarade: ge dem något att äta ni själva. Ska vi gå och köpa bröd åt dem för 200 denarer och ge dem att äta? Frågade de. Han sa: hur många bröd har ni? Gå och se efter. De tog reda på det och sa: 5 bröd och så 2 fiskar. Då lät han dem säga åt folket att slå sig ner i matlag där det fanns grönt gräs. Och de la sig ner i grupper om 100 eller 50. Han tog de 5 bröden och de 2 fiskarna, såg upp mot himlen och läste tackbönen. Sedan bröt han bröden och gav åt lärjungarna, för de skulle dela ut dem åt folket. Också de 2 fiskarna fördelade han så att alla fick. Alla åt och blev mätta, och man plockade 12 korgar fulla med brödbitar och fisk. Det var 5000 män som hade ätit. Sommarlovet har börjat och vi ser fram emot att semestern också ska göra det. En del av oss känner att det verkligen är dags att vila och andra känner att det nu har vilats tillräckligt i och med vår nya vardag och en pandemi som inte tagit slut bara för att sommarvärmen kommit. När jag läser berättelsen om brödundret så slås jag framför allt av 2 saker som Jesus ser och uppmärksammar. Jesus ser hur slitna lärjungarna är och att de behöver vila. Och Jesus ser att situationen inte alls utvecklade sig så som han hade tänkt sig. Men Jesus väljer att se möjligheterna. Och jag själv pendlar mellan att längta efter sommarsemester och att längta efter mer att göra. Efter en större frihet. Och för mig verkar det som att Gud med den här berättelsen kan möta pendeln i dess båda ytterlägen. På samma sätt som Jesus mirakulöst lyckas se till att varenda en av de där många tusen människorna får del av maten, vilket måste ha varit en organisatorisk mardröm, så ser Gud varenda en av oss och vad vi behöver. I berättelsen från Markus evangeliet kallas lärjungarna för apostlar, sändebud. Och det gör de för att de precis innan denna händelse har jobbat intensivt med att arbeta och berätta om Jesus och de har gått hans ärenden. De har inte ens hunnit äta. Nu får de äntligen komma tillbaka till sin lärare. Och här ska de få andas ut, samla nya krafter. Jesus ser att det är dags att pausa nu, annars går de in i väggen. Jesus tänker att det är bra att vila ostört och ta med lärjungarna till en öde plats, som tyvärr då inte är så öde som man hade tänkt sig. Men här ser Jesus ett behov och en chans att göra något väldigt viktigt. Istället för att vila så undervisar han länge. Och för dagens människor så börjar nu varningsklockorna ringa. Men de behövde ju vila. Så kan de ju inte hålla på. Det är när man ignorerar behovet av vila som utmattningen finns runt hörnet. Det är inte hälsosamt att fortsätta efter att gränsen är nådd. Att göra mer än vad vi klarar och orkar. Och nej, ur den aspekten är kanske inte den här berättelsen särskilt föredömlig. Men att Jesus drabbas av medlidande och nöd för människorna runt omkring är och har alltid varit föredömligt. Och det är en svår balansgång det där, mellan att prioritera att ta hand om sig själv
och hjälpa den som till synes behöver oss mer än vad vi själva behöver vila. Och jag kan tänka mig att lärjungarna stod och vägde mellan, ska vi ta en tupplur eller ska vi fortsätta lite till? Valet borde vara enkelt. Men detaljerna i den här berättelsen är vaga. Så om vi vill kan vi förstå situationen i ett rätt så positivt ljus. Vi skulle kunna föreställa oss att lärjungarna fick en chans att vila en stund. På båten och när de kom i land. För då Jesus undervisade istället för lärjungarna så kan de ha fått en paus från just det i alla fall. För vila behöver ju inte vara att göra ingenting. Vila och att ladda på med ny energi kan också vara att göra något annat än det vanliga. I närheten av Jesus verkar många människor i olika sammanhang ha fått samla ny kraft. Även om det inte blev någon längre semester verkar det som att lärjungarna i alla fall fick ork nog att hänga på Jesus nya spontana plan. Eller ja, nästan i alla fall. Lärjungarna är ju lite motsträviga. Va? Ska vi fixa mat? Det har vi inte råd med. De kan väl bara gå hem och ordna det själva? Men Jesus har en plan. Och just precis nu är det inte den enkla vägen som gäller. Här behövs en gemensam insats. I Johannes evangeliets version av den här berättelsen är det tydligt vem som kommer med bröd och fisk. En pojke. En pojke med en liten matsäck. Pojken ger av det lilla han har. Och Jesus gör något stort av det. Och poängen är tydlig även här i Markus evangeliet. Jesus vill ha med lärjungarna och folket på tåget. Det lilla de har är en del av Jesu plan. Det lilla blir stort i Jesu händer. Och när jag läser detta så hittar jag ändå vila i händelserna som skildrar. Även om lärjungarna blir berövade den lediga dagen. För Jesus säger inte, okej, jag vet att ni borde ha vilat. Men ni orkar lite till. Kom igen nu. Nej. För Jesus visar genom det han gör att vi inte behöver försöka överträffa oss själva. Vi behöver inte sträva efter att vara mer än vi är. Det vi är i oss själva, det lilla vi har, det blir stort i Jesu händer. Som jag ser det, är den här berättelsen en uppmuntran till dig som behöver vila. En försäkran att du är den du ska vara. Och Jesus kompletterar dig. Jesus har sett att lärjungarna är trötta. Men jag tror att det han ber dem att göra inte är det som för dem över gränsen för deras kapacitet. Det Jesus gör när han inkluderar dem i brödundret är att påminna dem om att det de kan orka bidra med är nog. Och att de kan lita på att Jesus tar hand om den sista biten in i mål. Men den här berättelsen är också en uppmuntran till dig som känner att den här våren och sommaren blev inte som du hade tänkt dig. Och trots det så är det en tid för nya möjligheter. Lärjungarna tycker som sagt att det är jobbigt att Jesus ska ändra planerna. Och vi är många som ser på pandemin som en drös med käppar i hjulen. Och det kanske är så vi ska känna kring detta. Men för den sakens skull ska vi inte känna att vårt värde skulle ha blivit begränsat i samma takt som vår vardag har begränsats. Du är viktig. Och Guds omsorg når dig, trots logistiskt kaos. Lärjungarnas insats i brödundret är liten, men viktig.
Och så tänker jag om våra begränsade liv. De innehåller mindre än vanligt, men är med allra största sannolikhet viktiga. Så min fråga till dig inför sommaren. Vilka är dina bröd och fiskar som Jesus ska göra till något stort? Gud, tack för att sommaren är här. Att vi har fått se naturen väckas till liv igen. Tack för att du gör allting nytt. Att du gör frön till växtlighet. Att du gör litet till stort. Vi ber för sommaren som ligger framför oss. Vi ber om ditt beskydd och din vishet, Gud. Hjälp oss komma ihåg att göra vårt för att begränsa smittspridningen, samtidigt som vi får njuta av sommaren. Jag vill be Gud för alla barn som får ett annorlunda sommarlov i år. Ta hand om de barn som hade behövt delta i sommarlovsaktiviteter som blivit inställda. Gud, var med i alla de läger som planeras för barn och ungdomar runt om i Sverige. Och var med i det läger vi planerar i Hör i veckan som kommer. Gud, tack för att du har kommit med din kreativitet över människor i dessa tider. Att så många ställer om istället för att ställa in. Vi ber för Hönökonferensen som bett om vår förbön. Var med dem i planering och genomförande av den digitala konferensen. Och var med i allt annat som ställs in. Hjälp oss hitta vägar framåt. Gud, var med dem som känner sig ensamma. Och hjälp oss att finnas för varandra. Nära, men på avstånd. I Jesu namn. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.